Sådär, allt är förberett. Ni har gjort vad ni ska, hoppas jag. Ni har strukit på det här tygflislinet på baksidan, på flappen, den här frontflappen, och på den här som ni ska ha på framsidan, pocket A-facing. Det var det ni börjar med. Sen så kör vi. Nu är det att sy. Vi ska börja med att göra vid era handtag. Och då gör vi precis som vi brukar. Jag har mina små visningsgrejer här. Lägger tyget räta mot räta. Syr en kvarts inch in. Vänder ut och in på det. Pressar ifrån, eller pressar isär söm som man först. Viktigt. Och sen bara vänder ni ut och in på den. Det finns många olika vändförmågor på det. Och när ni har vänt den så ska ni trä i det här vinylbandet. Så nu ska ni se till att ni har, ni stryker här. Nu har jag ingen strykning, ni ser så fint jag stryker, va? Sömmen ska vara mitt på ena sidan och det blir det som blir avsidan eller baksidan. Sen trär ni bara i bandet. Och på denna här så är det så att det ska ligga kant i kant. Och nu tänker ni att de är ju så här långa, våra band vi jobbar med. Men kant i kant här och kant i kant. Ni syr en stickning runt om. En åttondels inch ungefär. Lite vad ni själv känner. Vill man göra något annat kul kan man göra det. Ni gör två styckna sådana band. Och där är att man kan välja hur långa man vill ha dem. Jag rekommenderar, gör de längsta till att börja med. Och sen så mäter ni ut hur långt ni vill ha dem. Men jag ska visa när vi kommer så långt. Så, handtag åt sidan. Nu ska vi göra vid det som är front och back facing. Då har ni två bitar. Och här är det så, det är den biten som ska sitta fast här ovanför fickan. Men som döljer handtagen nu ser fast. Så här ska den biten sitta. Och då kan man välja om man vill ha sitt rättsidestyg utåt. Detta är det vi har valt att ha som rättsida. Eller om man vill ha sitt fodertyg utåt. Och då är det så att jag har valt, eller vi har kommit fram till det gemensamt här. Att vi ska ha det som vi egentligen har som foder. Den ska vi ha som utsida på detta. Och sen då binding på det. Så det ni ska göra är att sy på bindingen. Och den syr ni på från avsidan. En kvarts inch in. Pressar upp den. Den berömda stiletton. Att ni pressar med den. Himla smidigt. Viker över den. Och här är det då att ni ska vika över så att sömmen inte, där ni har sytt, så att den inte syns. Och så klämmer ni fast så att ni har den jämnt och snyggt hela vägen. Syr fast den med en kvarts inch sömsmån. Nej, det gör ni inte alls det. Ni syr en stickning längst ut i kanten. Nu är det eftermiddag. Precis som jag har gjort på andra sidan här. Så i kanten en stickning. Och ni gör likadant med båda två. Både den som ska vara fram och den som ska vara bak. Sen lägger vi de två till sidan också. Nu, mina vänner, nu ska ni ha koll på läget. Nu ska vi ta fram den som är front flap lining. Det vill säga den här biten där ni har strukit på tygflisselinet på baksidan. På den ska vi nu sy på magneten. Viktigt här är ju att ni får den på rätt ställe och det är rätt magnetbit ni sätter på. På mönstret, sidan 3, så står alla måtten. Så kolla dem noga så ni får rätt. Och här är det den som är minusbiten vi ska använda. Och då har ni det står i ena hörnet på själva plasten. Då är det ett minus. Och på den andra biten så är det ett plus. Och då ska ni ha minuset. Och när ni sätter fast den ska ni ha pricken uppåt. Det är viktigt för annars kommer inte magneterna gå emot varandra sen. Så pricken uppåt. Nu syr fast den. En åttondels inch in ungefär. Två varv så den sitter. Tänk på att
om ni har speciell tråd eller färg på utsidan och vill ha annat på insidan, att ni har koll på trådbitarna där. Så ja, syr fast den. Sen ska den sättas på det här som ska vara locket. Och vi har faktiskt även bestämt att locket ska vara med den sidan utåt för att göra lite brytning. Har ni riktning på tyget, se till att ni har rätt riktning på det. Här ska vi nu på baksidan på den ska vi sy fast den här foderbiten. Ni lägger och syr fast den som smal sömsmån runt om så den sitter där den ska. När ni har gjort det så ska vi runda hörnen. Och då ska vi använda en linjal som är 3,5 inch. Eller någonting som är 3,5 inch i diameter. Ni rundar hörnen. Ni syr en söm strax innanför där ni har ritat. Och sen klipper ni på linjen. När det är gjort så ska vi sätta på binding. Och då har ni ju gjort en snedremsa. Den visade vi ju innan förra omgången hur man gjorde när ni gjorde kvadraten och ni delade den på mitten. Så då har vi visat fördelen. Här ska ni nu sy på bindingen. Och det gör ni från avigsidan. Lägger den i kanten. Med råkanterna runt. Här är den ju sneddad, rundad i hörnet. Så ni fortsätter hela vägen runt. Sen vänder ni över den. Och syr fast den med en stickning från framsidan.